Vi befinner oss i Örtofta kyrka. Kyrkan är ett av Svenska kyrkan Eslövs många vackra kyrkorum. Rummet hjälper oss att upptäcka himlen inom oss. Och rummet kan hjälpa oss att förstå att vi är älskade. Alltid älskade. Av Gud som aldrig lämnar oss ensamma på vägen. Gud överger oss aldrig. Örtofta kyrka. Den ligger här så vilsamt och fint. Naturskönt. Med bäcken som flyter strax utanför. Och den lilla bron som människor vandrat många gånger över i generationer. Här kan vi hämta kraft. Här vilar vi. Här hittar vi till tacksamheten över livet. Tacksam trots allt och mitt i allt. Jag läser Hymn till Gud av Gregorius av Nasians. Alla varelser tillber dig, de som har röst, de som är stumma. Alla varelser ger dig sin hyllning, de som har tankeförmåga, de som inte har det. Världens innersta dröm söker sig till dig, allt som är ber till dig. Och från varje varelse som kan läsa tillvarons tecken stiger en hymn av tystnad till dig. Allt som består förblir i dig och ingen annan. Universums krafter bryts och kommer till ro i dig. Du, alla varelsers hem och mål. Du är den enda.